Efter olympisk kamp om bronsmedaljerna. Spelet har börjat. Sverige går till anfall på högerkanten. Här är det Knivsta Sandberg som är i farten. Svenskt 1-0 blir det innan halvleken är många minuter gammal. Tack och lov. Den tyska reaktionen var av förklarliga skäl något olik den svenska. Knivsta Sandberg igen. Så småningom får brott bollen och skjuter. Men den tyske målvakten räddar om en med nöd och näppe. Jämmer och ve över den sumpade målchansen. Här är det återigen farligt vid tyska målet. Och här drar vi ihop sig till besvärligheter för Kalle Svensson. Jo, vad var det jag sa? Pressen har lättat och svenska femman Jolle Gustafsson är i farten på tyska sidan. Och nu 2-0 till Sverige genom Lövgren. Så ska en slipsten dras. Bronsmedaljerna är bärgade. Vi har den äran att gratulera.